Tja! Det där var faktiskt inte planerat. Nej. Okej. Okay. Välkomna tillbaka till sjätte, tror jag det. Ja, något sånt avsnitt. Femte eller sjätte? Av Assassin's Creed Revelations. Ja. Och Tobias har... Vi har blivit av, så att nu är det jag som spelar igen. Den bättre av oss. Okej. Okay. Och... ja, han lämnade mig här på... Men sluta! Vad sjutton... Aj! Men jag vill inte! Ja, jag är den bättre av oss. Men jag är... Han ramlade ner hans vapen. Nu när man ska säga här. Svar. Haha. Okej. Det här är ett förbjudet område om ni inte visste det. Men vi bryr oss inte om det, för vi är förbjudet. Vi är ett förbjudet område. Aha, hej. Åh, oh, det här ser snyggt ut. Men varför ska det alltid vara folk som hittar mig överallt? Ja, jag tror jag skrät lite mycket för Victoria. Så. Jag står här och väntar. Men varför vill inte musen göra som jag vill? Slå! Det där såg snyggt ut. Nej! Okej, nu gör jag så här då. Vad håller du på med för något? Jag springer. Det ser ut att gå väldigt bra. Jag äger. Alltså... Nej... Spring! Nej! Han såg mig! Vi klättrar upp här. Och hoppa ner där. Yes. Vi ser mig inte. Jag blir oj, jag håller på att bli skjuten. Medicin? Du har medicin? Jag har tagit medicin. Okej. Okay. Så nu börjar jag få in lite det. Visa hur du får för ditt arsle. Ditt arsle. Ditt arsle. Okej. Man hittar inga såna här ställen i staden. Varför dör du inte? För jag är dum. Tja. Var det du som gjorde det där? Så den gamla hunden har inte förlorat betet. Betet? Boken den bär på. Var är den?
Knacka pappas dagbok. Den gör ingen nytta längre. Vi har redan hittat en och massiv här nycklarna och vi närmar oss rösten. Alltså finns i biblioteket där inte... Inte Temperida Nass! Du kan ta ett alta yrrys och bokar det. Jag vill leta bara efter vägen. Vi letar efter vägen till det stora templet. Det stora templet! Berätta mer nu! Det är så coolt. Bastardo. Bastardo. Det låter så coolt där som bastardo. Väl, väl. Men titta, en grunka. Okej. Okay. Nu så kommer allting bara ramla ihop och vi kommer hålla på där. Kolla nu. No. Vill du verkligen leka med det? Okej. That's what she said. Oh, Desmond. You think he did? Alltså, jag ser inte det här spelet som något sexuellt spel. Men det kan bli lite kul va? Okej. När vi kommit fram till Konstantinopel så kommer det här avsnittet att avslutas. Så då kommer vi köra nästa avsnitt. Du snokade! Jag går! Och vad gör du här? Leker, lär mig vänta en hel massa väntan. Två med dig. Har du kläder på dig? Har du kläder på dig? Har du kläder på dig? Delete you. Thanks. Wow, hans kompis bara försvann. Okej. Okay. Walking to the portal, we going to the portal and going through the portal and going to the portal that shines blue. Sean, it's me. What's happening? Hey, jag är på flygplatsen. Nej, det är inte. Jag skojar bara. Ja, vi har ett jetplan. Vi hyr ett jetplan, vi kommer snart. Jag vill också ha ett jetplan. Tobias vill också ha ett jetplan. Cemetery outside Rome. Nice place. Oh, God, things got so fucked up so fast. Is Desmond still out? Yeah, we're seeing a lot of brain activity, but the monitoring system shut down. We can't record anything. Well, keep me posted, okay? Men jag spelar in det här. I'll see you soon. This is Agge. Ser ut som att du kollar rakt på mig. Alltså, något har segt. Vi klippar bort allt. Nej. Men skynda på lite. Pausa. Återgå. Var jag tvungen att göra sådär? Dear sister. Kära syster, Marcia har tagit av en grupp tempelriddare och deras mål är uppenbart det är ute efter. Hemligheterna som finns inlåsta i Altais bibliotek. Hemligheter som de tror kan leda till något de kallar det stora templet, sant eller ej. Jag vet att biblioteket är verkligt. Jag har sett dörren själv, men ingen kan... But none can enter. Stoppa mig in. Komma in, inte utan fem nycklar som skickades till Konstantinopel med Niccolo Polo för nästan 300 år sedan. Claudia,
Jag måste hitta sin nyckel. Templarna har redan hittat en. Och jag vet inte hur svårt det är att hitta de andra. Bara tiden, skicklighet och lite tur kan svara på den frågan. Aj, den här lampan blev riktigt varm. Kast upp den i luften. Godnatt. Okej, Tobias. Snart så ska vi stänga av det här. Vi vet, lite lång filmsekvens, men det får vi faktiskt överleva med. Varför är det så mörkt just här? A magnificent sight. It is a work in progress. No city in Europa has a skyline quite like this. Well, to be precise, that is Europa. That is Asia. Some borders even the Ottomans cannot move. Very few. You are Italian by the sound of it, but your outfit is not. Have you been traveling long? Si, a molto tempo. I left Rome 12 months ago, looking for inspiration. And that search brought me here. When I was a child, my father told me stories about the fall of Constantinople. You must mean the conquest of Constantinople. I suppose the moral of any story matches the temper of the man telling it. That we can agree on. Vänta på att film tar slut. Constantine is a city for all kinds and creeds. Students like me or... Då kör han brytning! Jo, men alltså, tack för att ni tittade och... vi kan väl säga så här att ja, det är så att Tobias är med på att ropa. Grisar flyger inte.